Välkomna till lunchföredrag från Riksarkivet. Jag heter Kerstin Söderman. Innan jag lämnar över ordet till dagens gäst, Claes Geiroth, redaktör för Riksarkivets årsbok, som ska presentera Sverige 1523, ska jag berätta lite kort om föredragsserien. Riksarkivet erbjuder den här serien med digitala föredrag för att dela med oss av vår kunskap om arkivens innehåll och funktion i samhället och om användning av dem. Vi berättar om historiska händelser och företeelser, vad som finns i arkiven och hur du hittar information hos oss. Föredragen spelas in och publiceras i Riksarkivets YouTube-kanal. Passa på att ställa frågor i chatten under föredraget så besvarar Claes så många som möjligt under de sista 10 minuterna. Frågestunden kommer att modereras av Claes Westling. Detta lunchföredrag är det första i en serie av aktiviteter där Riksarkivet uppmärksammar att det är 500 år sedan Gustav Vasa valdes till Sveriges kung och där vi visar på hur landet såg ut 1523. Det kommer att bli boksläpp som ni kan ta del av digitalt redan kommande tisdag, utställning och specialavsnitt av Arkivpodden. Ni kan läsa mer på vår hemsida riksarkivet.se. Och nu till dagens gäst, Claes Geiroth. Varsågod, Claes. Tack så mycket, Kerstin. Ja, det är trevligt att få delta och tala i detta sammanhang. Jag hoppas att tekniken ska vara med oss hela tiden. Själv heter jag alltså Claes Geiroth, som ni hörde, och jag är till vardags chef för Riksarkivets enhet medeltida källutgivning. Nu ska jag försöka bläddra här, ska vi se om det går. Så. Under de senaste två åren har jag ägnat mig en hel del åt den årsbok som är dagens ämne, och ni ser den här. Och den lanseras alltså nu på tisdag, den 30 maj. Vilket är vårt syfte med den här boken? Ja, kungavalet den 6 juni 1523 är förstås den utlösande faktorn. Men som jag kommer att visa idag så är det också en väsentlig del, en väsentlig uppgift för oss att förutom att analysera valet och den politiska situationen i landet, att också ha en helhetssyn på jubileumsåret. Alltså, vad var det för ett land som den unge Gustav Eriksson kom att styra? Vad kan sägas om hans förhållande till rikets städer till exempel? De allra flesta bodde och verkade på landsbygden. Hur fungerade böndernas ekonomi? Hur såg kvinnornas situation ut? Vilka språk talades och skrevs i det stora landets båda rikshalvor? Hur såg vardagssituationen ut för olika svenskar? Vad åt man? Vilka sjukdomar drabbades man av? Trots de nya rörelserna som började spridas längre söderut var Sverige fortfarande ett katolskt land. Hur var det att vara religiös 1523? Vilken konst kunde man då möta i kyrkan? Ja, som ni ser på den här något röriga bilden kanske, så är det en mångfald av teman och olika perspektiv som belyses, diskuteras och besvaras i boken. Vår vilja är att den sammantagna bilden ska ge läsaren en egen uppfattning om tiden. Det ska sägas från början att det är fråga om stabilt vetenskapliga texter baserade på forskning och inte minst på skriftliga och icke-skriftliga källor. För Riksarkivet så är det givetvis särskilt viktigt och relevant att visa på arkivens betydelse när det gäller att förstå historien. Det autentiska källmaterialet står oss naturligt nära i vårt dagliga arbete här, och vi ser gärna att materialet utnyttjas mer. När jag gick ut och kontaktade ett antal författare, ämnesexperter fördelade över ett brett spektrum, så var det glädjande nog många som nappade direkt. Sammanlagt är det nu alltså 24 specialskrivna artiklar i boken. Jag vill redan nu säga här att jag under arbetet haft god hjälp av en utomordentligt kunnig och hjälpsam redaktionskommitté. Elin Andersson, Christian Lovén och Claes Westling.
Men nu måste en första fråga behandlas. Föddes Sverige 1523? Nej. Det är ett utropstecken efter det här nejet. Trots vad som då och då påstås i tidningsrubriker och i diverse hemsidor så fanns Sverige långt före Gustav Vasa som en självständig nation och med en kung. Historikern Anders Fröjmark visar i sin inledande artikel att Sverige har en historia som ett enat kungarike som sträcker sig mycket långt tillbaka i tiden. På bilden här ser ni ett klipp från Försvarsmaktens hemsida som jag tog nu på morgonen. Jag ringde faktiskt upp dem också för att fråga om de kunde ta bort det här. Men det vågade de inte, sa de. Men det som står här är alltså fel. Det är inte början på kungariket Sverige som vi har 1523. Vi ska inte grotta ner oss i det här, naturligtvis nu. Men jag tycker det är viktigt att från början säga att vi betraktar 1523 och det här firandet som valet av Gustav Eriksson till svensk kung på ett herremöte i Strängnäs den 6 juni 1523. Det är alltså det som är vårt svar på den här frågan som jag ställde. Sverige föddes alltså inte 1523. Vad är det då som sker 1523? Ja, det här kungavalet äger ju rum och det innebär ett definitivt brott med den nordiska unionen, alltså Kalmarunionen, som var en under 1300-talets sista decennium framförhandlad skapelse där tre separata riken skulle förenas under en kung. I perioder hade unionen varit satt ur spel redan. Anders Fröjmark frågar sig i sin artikel, finns det en historisk kontinuitet? Hur ska vi egentligen tolka Gustavs maktövertagande på lång sikt? Ja, jag rekommenderar verkligen den artikeln, så den är bra när det gäller att förstå den här frågan. Idag kom jag att till en början tala ganska länge om kungavalet och därefter kommer jag att försöka ge en bild av hela boken och det bredare innehållet. I den första delen av boken avhandlas också Gustav Vasa som person. Vem var han egentligen? Det äldsta bevarade belägget ser ni här. Det hittar vi ett bevarat pappersbrev från 1517. Det är den 20-årige Gustav och hans far Erik Johansson som med orätt har lagt beslag på inkomster som rätteligen tillhörde hövitsmannen på Stegeholm. Uppenbarligen var Gustav en tuffing redan som 20-åring. Det framgår ju av det här brevet. Det här brevet kan ni studera närmare om ni besöker en utställning som Kerstin pratade om här förut med bland annat originalmaterial från 1523. Och den här utställningen öppnar ju alltså i Stockholm den 1 juni. Den unge Gustav Eriksson beskrivs i boken ingående av Roger Axelsson. Roger är en av Svensk Biografisk Lexikons redaktörer. Och här får vi detaljer om Gustavs uppväxt, hans utbildning, utseende, temperament. Hans närmaste familj lyfts också fram. I artikeln får vi faktiskt träffa en i övrigt okänd, oäkta dotter till kungen som Roger funnit i en sen handskrift. Rent allmänt kan sägas att mycket av det vi känner till om Gustavs person är filtrerat genom senare krönikörer. Det här är bra att alltid komma ihåg. Ofta var de här krönikörerna i kungens tjänst, som ni förstår, så är det, kan det ofta vara vinklat. Gustav Eriksson tillhörde den medeltida ett som i sitt vapen förde en vase, det vill säga en sädeskärve. Därav det senare namnet Vasa. Alltså vasen följer med Gustav som symbol under hela hans regeringstid. Det framgår redan av det första sigillet som han tillverkar. Det ser ni till vänster där. Och det framgår även av hans käpp som ni ser till höger. En stiliserad vase kan ni alltså se mitt i vapenskölden på sigillet. Och även då på ovansidan av käppen. Mer om Gustavs olika sigill
kan man med fördel läsa i Henrik Klackenbergs artikel i boken. Men låt oss nu stanna till en stund vid kungavalet. En kanske överraskande insikt är att valet som ägde rum i Strängnäs den 6 juni snarast var slumpmässigt, i alla fall ett plötsligt beslut. Stockholmshistorikern Olle Färm menar detta när han i boken gör en väldigt grundlig analys av valet och händelseförloppet som föregick det. Och jag kommer nu att plocka lite godbitar ur Olles artikel här. Mycket kretsade alltså, kring denna tid kring Sveriges förhållande till Lübeck. Den nordtyska staden, den viktigaste i Hansan, hade redan bidragit till Gustavs befrielsekrig på olika sätt, bland annat genom att låna ut pengar till riksföreståndaren. En grupp utsända representanter från Lübeck var nu på plats i Sverige första halvåret 1523. Och de ville ha besked om gynnsamma handelsprivilegier som de önskade sig. Och de ville givetvis diskutera återbetalningen av lånen. Riksförståndaren förhalade slukt, får man säga, det hela så länge han kunde och hänvisade till att förhandlingarna inte kunde inledas förrän riksrådet återigen var fulltaligt. Det hade ju, som man skulle kunna säga, topphuggits vid Stockholms blodbad. Gustav Eriksson hade som riksföreståndare sedan 1521 samlat mycket av makten i sin egen hand, även om inte hela landet hade gått över till hans sida. Stockholm och Kalmar var fortfarande i danska händer. Nu behövde Gustav stöd av hela rikets ledarskikt för att lösa den här stora frågan om Lübeck. Därför kallade han nu till ett större möte, ett herremöte är vad vi brukar kalla det, i Strängnäs den första veckan i juni. Här skulle nu äntligen förhandlingarna ske med delegationen från Lübeck. Kallelsen till det här mötet skulle, den kallelsen gick ju ut från riksföreståndaren. Den är inte bevarad, men vi förstår innehållet i kallelsen genom att flera utav mottagarna skriver om det här i brev till varandra. Den gick ut till rikets riksråd och biskopar och flera andra i det ledande skiktet någon månad i förväg. Ingenting sägs i kallelsen om ett kungaval. Och sannolikt så var det alltså inte alls planerat. Man sätter igång med det här mötet redan i början av arbetsveckan, det vill säga måndagen den 2 juni. Och man får se till att utse nya riksråd och även lagmän, vilket är av avgörande betydelse som vi ska se. Nästa dag, tisdagen den 3 juni, inleds de viktiga förhandlingarna med sändebuden. På kartan som ni har på bilden här så ser ni domkyrkan med siffran 1 på sig. Och det var ju den, ska jag säga, centrala platsen i Strängnäs. Siffran 8 visar Sankt Eskils kapell. Och där skedde mycket av de här förhandlingarna med lübeckarna. Och de lübeckska sändebuden, de var inkvarterade i siffran 5 där i ärkejaktens gård. Medan kung, riksföreståndaren, ska vi säga, bodde i Roggeborgen, i biskopens gård, nummer 2 på den här bilden. Ja, först på torsdagen, den 4 juni, uppstår tanken på ett kungaval. Och en av de direkta orsakerna till den här utvecklingen är att man vill visa för Lübeck att den nordiska unionen var avslutad. Att den danske kungen nu skulle betraktas som överspelad, och särskilt om en helt ny svensk kung utsågs. En person som just hade blivit riksråd vid det här mötet, det var Berend van Melen, och han är en man som kom att stå Gustav Vasa nära, och han är möjligen mannen bakom förslaget. Han ingick nämligen i en liten expertgrupp som man på ett mycket svenskt sätt utsåg vid det här mötet, en liten utredning som skulle ta på sig frågan att lösa de svåra problemen. Redan 2 dagar därefter, alltså den 6 juni, genomfördes valet. Man inledde klockan 8 på morgonen med en mässa inne i domkyrkan. Så var det faktiskt varje dag under det här mötet medan det pågick. Därefter samlades man
utanför domkyrkan på sydsidan. Där skulle man, precis som landslagen beskriver hur kungaval ska gå till, samla lagmännen som alltså representerade de olika lagsagorna som landet var indelade i. Och där skulle lagmännen avge röster för sin respektive lagsaga. Nu fanns det bara en kandidat, Gustav Eriksson, och han blev vald. Han var inte själv närvarande under det här valet när det pågick utanför domkyrkan. Han satt i Roggeborgen i biskopshuset där han kanske möjligtvis nervöst lite var inkvarterad. Enligt vår viktigaste källa, som är en berättelse skriven av en lybäckare, så var Gustav först motvillig när man sprang upp till honom med beskedet om att han var vald. Det först senare under dagen, efter att han hade blivit övertalad att acceptera, som han svär kungaeden. Högst sannolikt sker detta vid Sankt Eskils kapell, som jag pratade om förut, alltså vid siffran 8, norr om domkyrkan alltså. Här inne hade ju förhandlingarna ägt rum, och det är mycket troligt att det var också där som de här ederna svors. Söndagen, alltså den 7 juni, så hölls en högtidlig kyrklig procession genom Strängnäs. Alldeles på morgonen, med den valde kungen i täten. Man hade alltså en procession som ledde fram till morgonmässan i domkyrkan. Kungen gick i täten, ja, omgiven av sändebuden från Lübeck och av riksråden. Inne i domkyrkan utropas så Gustav Eriksson från högkoret högtidligen till Sveriges kung. Den som utropar detta är Laurentius Andrée, som alltså var ärkejäkne i Strängnäs och kom att bli en av de viktiga reformatorerna senare under Gustav Vasas regim. Efter den högtidliga mässan håller kungen ett tal på kyrkogården till det församlade folket, och det besvaras, skriver vår lybska sagesman, med högljudda rop. Sedan vandrar kungen och hedersgästerna till kungens gemak, kanske för en festmåltid där i Roggeborgen. De här bilderna visar två mynt med Gustav som motiv. Den vänstra bilden visar en ung man. Det är fortfarande en riksförståndare vi ser, gubernator på latin. Han håller i svärdet, den givna maktsymbolen. Myntet måste ha präglats första halvåret 1523. Gustav Vasa var alltså i 25-årsåldern när han valdes till kung. Den högra myntbilden visar istället en man i 40-årsåldern som sitter säkert på tronen. Han är krönt sedan 1528 och bär sin krona. Bland annat på frisyren tycker jag att man känner igen Gustav Vasa, som han ofta avbildas. Ja, det är nu 1540. Han har en modern, som vi faktiskt vet genom källmaterial, nyinköpt rustning när myntet görs. Svärdet finns ju fortfarande med, som ni ser. Och i den andra handen håller han riksäpplet, alltså en glob som prytts med ett kors. Det var ju sedan tidig medeltid en symbol för kunglig makt. I bokens andra del, om vi nu går vidare här, så står politik och ekonomi i centrum. Böndernas situation, elitens resande och övergripande ekonomiska aspekter, det är ämnen som behandlas av ekonomhistorikern och agrarhistorikern Janken Myrdal. Hans bidrag är en översikt och en analys av läget efter Gustav Vasas maktövertagande. Läget för landsbygdens folk, det vill säga för den stora majoriteten i landet. Den nyblivna kungens relation till de svenska städerna har särskilt intresserat historikern Dag Lindström. Och i många fall så var det ju frågan om att bekräfta privilegier. Vi finner också uppmaningar om inflyttning till städerna. En vilja från kungen att flytta befolkningen kan vara tydlig ibland. Och då är det oftast i riktning till en stad, ibland från en stad till en annan. På bilden ser vi Gustavs bevarade bekräftelse av Jönköpings privilegier som utfärdades 1524. Den här bilden visar
Kristian den andre, ibland kallad Kristian Tyrann, och hans drottning Elisabeth eller Isabella. Kristian, han avsätts i Danmark på våren före det svenska kungavalet. En ny dansk kung utses och det blir Kristians farbror Fredrik. Stockholmshistorikern Kurt Willads Jensen, han visar oss de olika akterna i det drama som utgjorde Kristians ödesår, det vill säga 1523, och hur det har skildrats. Jan Mispelare, historiker och 1500-talsarkivarie i Riksarkivet, han ger oss en inblick i den ibland förbryllande, skulle jag vilja säga, serie av utrikespolitiska förvecklingar som slutade med att Kristians försök att återkomma helt misslyckades. Han hade försökt att ta hjälp av mäktiga personer i sitt stora släktnätverk, hans kungliga anförvanter i Europa, däribland svågern kejsar Karl den femte, föredrog faktiskt stärkta och goda handelsförbindelser i norra Europa framför ännu ett förödande krig. Och det här var ju viktigt för Gustav Vasas maktkonsolidering att de här angreppen från Kristian uteblev. En annan huvudaktör under 1523 var Linköpingsbiskopen Hans Brask. Han var allmänt sedd som den viktigaste personen i rådet. Ingen ärkebiskop var ju ännu utsedd. Brask uteblev från Strängnäsmötet, vilket ju uppseendeväckande, men han hade anmält sjukdom. På uppmaning så sände han ändå sin sigillstamp till Strängnäs och på så vis kunde han ju bekräfta valet på avstånd. Trots den här sjukdomen så kunde han utföra många av sina plikter under året. Lundahistorikern och bibliotekarien Per Stobeus belyser i sin artikel Hans Brasks alla åtaganden under året, och de var många. Det framgår att 1523 också kunde vara ett normalår för en arbetande katolsk biskop i Sverige. Brevexemplet längst till vänster är hämtat ur Hans Brasks registratur som vi har här på Riksarkivet. Antologins tredje del ägnas åt språkens ställning. Det är en intressant brytningstid för latinet, svenskan, tyskan och finskan som alla behandlas i boken. En kvartett renommerade forskare med olika filologiska specialiteter har medverkat. Peter Ståhl skriver om latinets intressanta utveckling under tidig Vasatid. Ja, romarspråket spelar faktiskt fortfarande en viktig roll, särskilt bland lärda och präster. Enligt osäkra och sena uppgifter skulle till och med den alldeles nyvalde kung Gustav ha hållit en kort kungaförsäkran på latin, skriver Peter Ståhl, om att upprätta lag och ordning och kyrkans friheter. Ja, det är möjligt att uppgifterna är tillkomna i efterhand, men svenskan var annars på frammarsch över hela linjen. Och Ingela Hedström analyserar och diskuterar i boken det svenska språkets utveckling. Stefan Mäl avhandlar lågtyskan, ett viktigt språk 1523, inte minst i förhandlingarna med Lübecks sändebud. Och i det sista av språkbidragen här ger sig Oliver Blomqvist i kast med att spåra finskans ställning efter Gustavs maktövertagande. Flera iakttagelser görs av Oliver Blomqvist om Gustavs, ja, vi får säga ibland sekundära betydelse för finska språkets utveckling. Författaren konstaterar att finskan redan före Gustav Vasas tid var ett livskraftigt språk i den muntliga och lokala sfären i Finland. Men att finskan under Gustavs styre sällade sig till, som han skriver, sällade sig en gång för alla till litteraturspråkens utvalda skara. Alltså, det är en viktig tid för det finska språket.
Ja, vi ser ju då på den här sidan exempel på bevarat källmaterial, och jag sa ju tidigare att för Riksarkivet så är det centralt att använda autentiskt källmaterial. Ni ser där alltså, som jag sa tidigare, en sida av Hans Brasks registratur. Sen är det ett gåvobrev på svenska för Helgeandsklostret i Söderköping. Sen är det ett brev på lågtyska till Gustav Vasa, det är från 1530. Och den fjärde bilden visar då titelsidan till Nya testamentet på finska från 1548. Brevmaterialet från just 1523 har samlats in och presenterats i boken då av latinisten Sara Risberg. Sara visar att en hel del av de här texterna inte bevarats som original utan får hämtas i avskrifter. Och då är återigen Hans Brasks registratur, som är en väldigt viktig källa för kännedomen då om vad som händer under 1523. Den finns här i Riksarkivet, men det gör inte de registervolymer i Vatikanarkivet som också spelar en viktig roll. Däremot har vi ofta kopior av de här registervolymernas anteckningar här i Stockholm. Nu tänkte jag visa en annan bild. Det här är kvinnor som arbetar i ett bageri. Kvinnans ställning 1523 står i fokus i kulturgeografen och medeltidsforskaren Annika Björklunds bidrag. Annika har valt att studera ett antal belysande exempel. Bland annat så möter vi jordägande kvinnor, men vi möter också kvinnor som verkar självständigt, som entreprenörer i städerna. För många är det kanske överraskande att höra det här, men källorna visar tydligt att det var så det var. Ja, i Arboga till exempel kunde kvinnor idka handel, kanske driva ett bageri, men de kunde vinna borgerskap och till och med bli medlemmar i stadens råd. Samtidigt har många kvinnor på landsbygden haft ett mycket hårt liv 1523. Annika ställer frågan, hur var det att leva som kvinna det här året? Och hon konstaterar, jag citerar, många problem och bekymmer fanns, men ofta också relativt goda försörjningsmöjligheter. Nästa bild som jag nu visar här får illustrera att vi går in i den fjärde delen av boken, som har den övergripande rubriken Maten, hälsan och vardagen. Här hittar vi först en presentation av matkulturen i Vasatidens Sverige. Det är arkeologen Emma Maltin och genetikforskaren Matti Leino som ger smakbitar ur de menyer som kunde förekomma 1523 i olika samhällsklasser. Och man åt inte bara rovor, som här på bilden ur ett 1500-talsverk, utan man kan också konstatera att man arkeologiskt hittar rester av många olika typer av mat som har ätits vid den här tiden. Och jag tycker själv att det var ganska roligt att se att snacks förekommer livligt, flitigt redan då. Man har alltså hittat i utgrävningar hasselnötter som tyder på att man har stått och tuggat på snacks. Johanna Bergqvist Rydén, forskare i historisk arkeologi och expert på medeltida läkare. Hon ger oss inblickar i sjukas verklighet och i läkarnas vardag i sin artikel. På bilden här ser vi ett typiskt redskap, ett brännjärn som användes under 1500-talet i medicinskt syfte. Många gånger så förefaller det mig som att de här behandlingarna var väldigt brutala. En av de värsta farsoterna som kunde drabba människorna på 1500-talet var syfilis. Osteologerna Caroline Ahlström Arsini och Torbjörn Ahlström diskuterar bevisen för att sjukdomen nått Europa först efter Columbus upptäckter. Och så analyserar de intressanta skelettdelar som återfunnits i utgrävningar i Skandinavien och kan då visa hur utspridd den här sjukdomen var. Hur drabbade vardagsvåldet vanliga människor 1523? Uppsala historikern Kristine Ekholst har undersökt olika källor som kan ge oss en inblick.
Det är samma typ av våld och straff som förekommer i Stockholm under 1400-talet visar det sig, som vi hittar även under 1520-talet. Inga större förändringar tycks ske. Kristine har använt stadens tänkeböcker som en primärkälla. Tänkeböckerna var alltså stadens böcker där brott och domar antecknades. Och man berättar ofta summariskt men ibland lite mer utförligt. En sak som jag tyckte var spännande var att ryktespridning och förolämpningar i Stockholm 1523 kunde bestraffas på samma sätt som våldshandlingar. Kristine påpekar att det straffrättsligt var samma sak att kalla någon för en hora och att slå till personen. Båda de här brotten gav 6 mark i böter. I den avslutande delen av boken samsas artiklar om religion och konst. Religionsvetaren Martin Berntsson svarar på frågan hur religiös var man 1523? Den här bilden visar ett altarskåp från just 1520-talet i Nederluleå kyrka. En av Martin Berntssons slutsatser formuleras så här, och jag citerar: de människor som hade samlats i Strängnäs den 6 och 7 juni 1523 och som hörde Gustav Vasas edsavläggelse och utropandet av honom till Sveriges kung, ja, de var vad vi idag skulle betrakta som troende. Men deras trosuppfattningar gestaltade sig troligen på olika sätt. Det kunde både bland nyblivna lutheraner och traditionellt troende katoliker förekomma en misstänksamhet mot biskoparnas maktutövning. Medan lutheranerna ansåg att biskoparna helt borde fråntas all politisk makt, menade andra att det viktigaste var att förmå dem att hålla sig på rätt sida i det politiska spelet. Inte bara biskoparna utan hela kyrkans fromhetsliv var nämligen ofrånkomligen inbegripna i det här politiska spelet. Ja, där är det slut på citatet från Martin Berntsson. Men det är ju en viktig sak för oss som har gjort den här boken att inte gå in för mycket på reformationen, för det hände ju 4 år senare. Men den här artikeln visar läget 1523. Och det belyser på ett intressant sätt, tycker jag, hur övergångsperioden börjar. En viktig sak för den nyblivne kungen var mission i riktning norrut. Medeltidsarkeologen Thomas Wallerström tar sin utgångspunkt i ett av Gustav Vasas brev från 1523 som rör detta. Artikeln har en historisk och arkeologisk bas och fokuserar på Sápmi och samisk kultur, särskilt då kontakterna med Vadstena kloster. Och de här kontakterna analyseras och diskuteras av Thomas Wallerström. Men låt oss därefter gå över och titta på ett annat intressant altarskåp som ni ser framför er nu. Det är fråga om det skåp som vi finner i det så kallade dopkapellet i Strängnäs domkyrka. Konsten i Strängnäskyrkan är helt central i konstvetaren Carina Jakobssons text. Hennes artikel utforskar altarskåpet på djupet. Och mot den här vackra fonden utfördes de kyrkliga delarna av kungavalet. Ja, alltså som vi hörde söndagen den 7 juni, där han utropades och fick en religiös legitimitet för sitt val. Carina Jakobssons artikel i boken utvecklar sig till en spännande historia, faktiskt med en bismak av mordintrig. Så jag ska inte säga mer, utan jag uppmanar er att läsa den. En annan konstvetenskaplig inriktning, skulle man kunna säga, möter i teologen och medeltidsforskaren Hanna Källströms bidrag. Här är nu intresset riktat mot Gustav Vasas konfiskationer av kyrkliga dyrbarheter, främst silverföremål. Och på bilden ser ni en nattvardskalk i förgyllt silver från 1500-talets början, från den här tiden. Den är en småländsk bevarad kalk. Ja, så når vi fram till bokens sista artikel.
Hur såg en senare monark, Gustav den tredje, på sin namne 2,5 sekel tidigare? Allt historieberättande anpassas, skulle jag vilja säga, på olika sätt efter sin tid. Men för teaterkungen så var det kanske självklart att den första Gustaven skulle föräras en opera. Historikern Åsa Karlsson, huvudredaktör för Svensk Biografisk Lexikon till vardags, ägnar sitt bidrag helt åt det verk Gustav Vasa som fick premiär i januari 1786 i Stockholm. Här ser vi på bilden teckningar som gjordes för designen av kostymer till den här föreställningen. Åsa Karlsson ser verket och uruppförandet av det som höjdpunkten i den utveckling av operakonsten som drivits av Gustav III i ett 15-tal år. Han hade själv på franska skrivit ett utkast som sen gavs åt Johan Henrik Källgren för färdigställande. Ämnet för operan är Gustav den förstes befrielsekrig och triumf över Kristian den andra och andra motståndare. Operan har spelats ett flertal gånger i Stockholm och tas fortfarande då och då upp i repertoaren, senast nu i år faktiskt. Ja, men då är det dags att avsluta den här överblicken. Boken inleds, som vi har sett, med händelserna 1523 och den avslutas då med minnet utav Gustav Eriksson Vasas maktövertagande och hur det kunde göras till tidsenlig konst 250 år senare. Som framgått är det här en mångbottnad antologi som Riksarkivet publicerat. En bok som vill ge en bild av hela Sverige, ett kungarike som redan funnits i många hundra år men valde en ny kung den 6 juni 1523. Tack för att ni har lyssnat. Tack Claes för ett mycket intressant föredrag, och jag måste säga att det är ju en imponerande bredd av ämnen i den här boken, och de flesta kan förhoppningsvis hitta någonting som de finner intressant. Men då frågar jag Claes Westling, hur ser det ut med frågor i chatten? Ja, tack Kerstin. Det här var så uttömmande och klargörande så att det har inte kommit in jättemånga frågor under föredraget. Men först så frågar Lars Hylander, vad betyder Gustav Vasa för lantbrukets utveckling? Ja, här skulle jag faktiskt kunna hänvisa till Janken Myrdals artikel i boken som ju tar upp det här. Men han såg ju till, genom att hålla koll på utvecklingen runt om i landet genom sina fogdar senare. Alltså från 1540 så inleds ju det som vi här på Riksarkivet har nu i våra samlingar, nämligen de så kallade landskapshandlingarna. Och det är ju inget annat än ett sätt för Gustav Vasa att få kontroll över landet. Alltså det är ju frågan om informationsinsamling. Vilka bodde överallt? Vad producerade man? Och hur mycket skatt skulle man betala? Och på det viset skulle jag vilja svara på den frågan, att han även hade koll på hur lantbruket var organiserat, hur landsbygdens, hur jordbruksproduktionen tog, hur det fungerade och såg till att det fungerade på ett bra sätt. Och där hade man nog koll med de internationella trenderna. Men jag hänvisar till Janken Myrdals artikel där. Tack. Nästa fråga tror jag man också får hänvisa till Rogers artikel, därför att den gäller det här okända barnet du nämnde. Ja. Mm. Oäkta barnet. Vill du säga något mer om det? Ja, alltså det är ju en flicka. Och det har Roger hittat i en handskrift. Nu har jag inte den exakta arkivhänvisningen framför mig på bordet. Men det finns givetvis i boken, i hans artikel. Och det är otvetydigt så att han
anges i den här sena källan då, har fått en dotter, väldigt oklart med vem, men utanför äktenskapet. Det är så jag minns det. Men som du säger, Claes, så får vi hänvisa till Rogers artikel. Tack. Nästa fråga lyder, varifrån kom hans inspiration till kontrollen han applicerade på landet? Ja, en bra fråga. Alltså Gustav Vasa skaffade sig ju så småningom olika medhjälpare som skulle bygga upp den här administrationen. Och det var ju människor från de tyska områdena framförallt som hjälpte till med det här. Så att möjligen kan man säga att en viss inspiration kommer därifrån. Ja, det gör det ju helt klart. Men så tror jag också att Gustav Vasa hade egna idéer som, för att utveckla det här, de här impulserna utifrån. Johan Berglund frågar här om Stockholms roll med Gustav Vasa, hur staden förändrades, ett mer konsoliderat maktcentrum, ökad kulturell och ekonomisk makt än tidigare, frågetecken. På den där frågan, ja, det är en intressant fråga, hur Stockholm förändras. Nu ska man komma ihåg att ända fram till det tar ju en 10 dagar, 2 veckor innan Stockholm faktiskt överlämnas till Gustav Vasa. Det är ju Kristians män som håller Stockholms slott, och slottet belägras av svenska trupper och av libyska trupper faktiskt. Så att det är ju först där, vid det här övertagandet, som Stockholm blir Gustavs maktbas. Jag tror, efter att ha läst Kristine Ekholms artikel bland annat, så tror jag att mycket av det som var vardag i stockholmarnas liv fortsatte som tidigare. En intressant sak som Kristine Ekholms också beskriver, det är att Gustav Vasa själv ofta dök upp på rådstugan, alltså Stockholms stadshus i dagens språk, med rådstugan, och deltog så att säga i stadens angelägenheter på ett ganska konkret sätt. Så det är ju en förändring. Men så att säga, det tar lite längre tid, tror jag, innan man kan se större förändringar i Stockholm. Det är fortfarande en senmedeltida stad. Ja. Stefan, förlåt. Jag vet inte om det där var något ordentligt svar på din fråga där, men det är vad jag kan bidra med. Ja, jättebra fråga. Stefan undrar här också om arméns roll, hur den förändrades under Gustav Vasas regering, själva organisationen. Ser vi inte en början till en stående armé istället för endast användandet av legoknäktar, undrar Stefan. Ja, det är ju någonting som jag tror är alldeles sant, att man ser en sån utveckling. Men det är ju lite varierande. Fortfarande behövdes ju hjälp. Den här frågan behandlas ju inte egentligen i den här boken. Den är tillräckligt, tycker jag, fördelad på många ämnen ändå. Men som tur är så finns det ju väldigt goda militärhistoriker som har skrivit om det här. Jag tänker på Neuding Skogs, hans förnamn faller bort för mig just nu, men hans böcker, och Lars Eriksson Wolke har ju också skrivit om arméns utveckling. Så jag föreslår att man letar där kanske, svar på den här frågan. Det var, det var den sista frågan i chatten. Jag tänkte lägga till en egen fråga eller kommentar, eller hur du vill kommentera det. Jag tänker på källäget generellt vid den här tiden, eftersom det är en utgångspunkt för boken. Alltså, hur ser källäget ut 1523 eller vid den här tiden i Sverige? Vill du säga några ord om det bara? Ja, det kan jag göra.
Det är ju Sara Risbergs artikel som väldigt noggrant kartlägger hur brevmaterialet ser ut, om vi börjar där. Och det är faktiskt det är lite skillnad på det sättet att andelen så att säga, vanliga pergamentsbrev som vi normalt har, för det avtar lite grann, det är liksom mindre. Däremot så har vi ju tillgång till de här avskriftsböckerna, alltså det främsta exemplet här för 1523 är ju Hans Brasks registratur som är en rik källa som ju finns kvar. Men det finns material, det gör det. Men kanske en större andel avskrifter än normalåret under 1400-talet till exempel. Och det är ju så att vi är inte utan källor, men ibland så önskar man att det fanns fler. Förstås källor, vi önskar bland annat att vi hade haft fler källor som berättade om själva kungavalet. Mm. Det finns ju egentligen bara den här relationen som det brukar kallas för, den lybska relationen, som alltså var en rapport som skulle lämnas in till rådet i Lübeck om hur deras uppdrag hade utfallit, och där har man alltså beskrivit vad man gjorde i Strängnäs under de här dagarna, men det finns egentligen inga andra källor om det här. Väldigt lite brev som berättar om detta. Det finns några små saker, men inte direkt några viktiga källor från de här dagarna. Mer än den lybska relationen. Alltså var det svar på din fråga, Claes, eller? Ja, jag tänkte bara att det var en intressant övergripande fråga. Ja. Sen skriver Lars här nu medan vi pratar. Jag förstår att Gustav Vasa ägde lantbruk bland annat i Sörmland och Uppland. Finns det dokumentation kring detta? Svar ja, det gör det ju. Men jag kan inte liksom peka på exakta källor, men det går att söka i Riksarkivets olika sökhjälpmedel så kan man få reda på det. Det finns väl en del skrivet också om hans arv och eget och så. Ja, precis. Och, man kan ju börja med Lars-Olof Larssons biografi är ju en bra ingång. Mm. Om man är intresserad. Där finns det ju säkert också hänvisningar till materialet. Mm. Ja, men tack så hemskt mycket. Då var frågeraddans enda nådd här. Okej. Okay. Mm. Ja, tack ska ni ha att ni lyssnade. Mm. Tack så mycket, Claes. Och tack, Claes. Och tack till er som har ställt frågor. Nästa lunchföredrag det blir den 29 september och då på ämnet Gustav Eriksson Vasa, person, familj och nätverk med Riksarkivets Roger Axelsson. Håll utkik på vår hemsida och i våra sociala kanaler för mer information. Och kom ihåg att ni är välkomna att besöka oss bland nästan 80 hyllmil arkivmaterial som finns hos Riksarkivet runt om i landet. Information om var vi finns, vilka tider vi har öppet och hur du kan beställa fram material till läsesal finns under Kontakta oss på vår webbsida riksarkivet.se. Tack för idag!